Tänk dig att du vaknar en morgon. Vad fan är du? God morgon, god morgon. Jag bor ju också här. Ja, jag är ledsen, jag måste chilla. Vi får surra med sen. Ursäkta, du kan inte vänta tills jag är klar. Men jag bor ju här. Jo, jag vet. Jag har sett dig. Max förresten. Kan inte en handduk till? Den här var lite blöt. Jag kan också ta en. Och sen bara fortsätter det så. Du hittar fler och fler personer som du hela tiden bott med. Utan att veta om det. Ni har lyckats gå om varandra. Ända tills just idag. Och du inser snart att det är ganska roligt att bo många. Jättemånga.